är som om jag fortfarande sover. Det känns inte verkligt. Det är som en vag dröm jag knappt minns. Det känns som att mitt minne blir sämre och sämre för varje dag. Det är som att jag glömmer allt viktigt. Det känns som att dagarna bara återupprepar sig själva om och om, om igen. Du säger att det är som du sover. Mm. Hur sover du på nätterna? Dåligt. Och när du sover, kommer det sig att du drömmer då? Väldigt sällan. Inte vad jag minns i alla fall. Det är som små bitar. Ur drömmar från något tidigare liv. Men jag kan liksom inte pussla ihop bitarna till en helhet. Det är bara enstaka fragment. John. Vad jag tror du behöver är att koppla av. Sjukskriva från jobbet. Få en chans att komma ikapp med sömnen. Ja, okej. Okay. Och jag vill att du till nästa gång provar en sak. Har du talat om klardrömmande? Nej. Det är alltså konsten att veta att du drömmer och på så sätt styra dina drömmar. Hur då? Det går att träna in. Det är inte världens lättaste lära, men jag tror det skulle funka som en bra terapi för dig. Men hur gör jag? En metod är att träna på så kallade drömtecken. Tecken som tyder på att du är i en dröm. Någonting som alltid händer. En bra sak att ha med sig in i drömmen är en digital klocka. En digital klocka? Just precis. Du förstår, det är lätt att lura våran hjärna. Vårt minne är inte tränat att hålla perfekt tid. Så om du tittar på en digital klocka i din dröm så kommer den att visa olika tider varje gång du tittar på den. Varför inte en vanlig klocka? Jo, men en vanlig klocka ändrar sig också, fast inte lika tydligt. Något mer? Jag vill att du från och med idag skriver en drömjournal. Alla drömmar du kommer ihåg, även om det bara är en tanke, så vill jag att du skriver ner dem. Du ska ha journalen och en penna redo bredvid sängen. Det första du gör när du vaknar är att skriva i den. Och det sista du gör innan du somnar är att läsa i den. Något annat? Under dagarnas förlopp så ska du repetera för dig själv. Jag är i min dröm och det är jag som styr den. Till slut kommer du kunna föra över dig in i drömmen och påminna dig själv. Är det allt? I stort sett, ja. Men det viktigaste måste vilja och tro på det. Bra, då ses vi nästa vecka och ser hur långt du har kommit. Mm. Jag är i min dröm och det är jag som styr den. Jag är i min dröm och det är jag som styr den. Jag är i min dröm och det är jag som styr den. Jag är i min dröm och det...
En äng. Inget mer. Det var så länge sedan jag drömde något så att jag tänkte inte riktigt på omgivningen. Det är sådana saker du behöver lära dig att tänka på och ifrågasätta om du vill klara drömmen. Men det är en bra början där. Är det något annat jag ska tänka på? Ja, klockan. Du behöver ha på den oftare, även här på våra möten. Jag förstår om du kan tycka att det känns konstigt allt det här, men ge inte upp bara. Du kommer att lyckas, jag vet det. Och jag vet att detta kanske kan hjälpa dig att minnas tillbaka också. Jag är i min dröm och det är jag som styr den. Jag är i min dröm och det är jag som styr den. Jag är i min dröm och det är jag som styr den. Vad fan? Jag drömmer. John, det ser ju jättebra ut det här. Du är en naturbegåvning. Att det skulle gå så här fort för din första klardröm. Det är otroligt. När jag var liten, det hade jag ofta drömmar om ett stort monster. Jag vet att jag hade för det här monstret. Men sen glömde jag bort det. Jag glömde bort att jag var rädd för det här monstret. Över natten så drömde jag att jag dödade det här monstret. Och helt plötsligt så... Eller jag har kommit över den rädslan. Jag har gjort så mycket otroliga saker. Jag har varit på så mycket platser. Det är helt fantastiskt. John, jag vill att du är försiktig. Vadå? Att gå mellan flera klardrömmar. Det går för fort. Du måste vänja dig. Vadå vänja mig? Vad menar du? Jag låter dig själv vänjas vid ett klardrömma. Att lära dig skilja på vad som är riktigt och vad som är en dröm. Annars finns det risk att du... Att jag vad? Att du tappar förståndet. Jag förstår inte. Jag trodde hela grejen gick ut på att jag skulle klara drömmar. Jag säger bara, låt inte drömmarna bli din verklighet. Det riktiga livet väntar på dig. John, tänk på vad jag sagt. Hej. Hej. Känner inte vi varandra?
Jo, mycket värre. Jag tänkte det. Vad heter du? Elise. Elise. Elise, det låter bekant. Så, vad heter du själv? Om vi känner varandra så vet vi vad jag heter. Mm. Påminn mig. John. Så var jag. Hur kom du hit? Jag har ju alltid varit här. Och då här i dömmen? Ursäkta. Jag tror det var till dig. Det var trevligt att träffas. Vänta! Hej John. Hur är läget då? Jo då, det är bra. Mm, härligt. Härligt. Gråter tillbaka sen nu. De här ska vara klara nästa vecka. Är det okej? Okay? Ja, det är... Mm. Det fixar du. Hon var så bekant. Sättet hon rörde sig på, hur hon pratade. Det var som att det är någon jag känner. Fick du något namn? Elise. Det var som att hon är en annan drömmare istället för någon från min dröm. En annan drömmare? Ja. Är det möjligt att dela drömmar med någon annan? Nej, det tror jag inte. Tror och vet inte. Det vore högst ologiskt att kunna dela drömmar med någon annan. Speciellt någon som inte finns. Hon finns. Men det är en fin tanke. Jag vet att hon finns. Ja, eller har funnits. Då så. Du får berätta mer om henne nästa vecka. Så du kom tillbaka? Det är min dröm. Det är väl du som kom tillbaka. Tror du verkligen att du kan fly från verkligheten genom att säga så? Va? Elise! Varför lämnar du mig? Vad pratar du om? Vem är du? Hon du aldrig älskade. Hej John. Hur är läget då? Jo. Härligt, härligt. Gråter tillbaka sen nu. De här ska vara klara nästa vecka. Är det okej? Okay? Ja. Det fixar du.
Det är som att jag fortfarande sover. Ingenting känns verkligt. Allt är bara som en vag dröm jag inte kan minnas. Ända sedan hon kom in i drömmarna så jag har fått svårare och svårare att kontrollera dem. Jag kan inte längre skilja mellan dröm och verklighet. Sen känns det som att dagarna bara upprepar sig om och om igen. Du måste förgöra henne. Vadå förgöra? Hon håller på att ta över ditt liv. Du kan inte låta henne vinna. Jag vet inte ens vem hon är. Hur ska jag kunna förgöra henne? Hon är inte riktig. Hon är ju bara en bild du själv har skapat. Någon som inte finns. Hon finns. Hon är någon jag känner. Eller har känt. Jag väntade på att du skulle dyka upp. Varför fortsätter du att komma hit? För att träffa dig. Du är här så ofta. Min doktor säger att jag inte borde träffa dig mer. Det är mycket din doktor säger. Det är väldigt mycket han inte säger också. Vad är det han inte säger? Det som hände. Kan du berätta det? Då säger jag också att jag borde göra mig av med dig. Du kan inte göra en sån sak två gånger. Elis, snälla, vad menar du? Jag kan inte berätta. Men jag kan visa dig. Hur ska jag bli? Inte särskilt långt. Där. Vadå? Där. Bilen? Inte bilen. Det som är inuti. Vad fan är det där? Det är sanningen om vad som hände. Av mig, fästman, och dig, fästmannen. Vi... Döda? Inte du i alla fall. Stämmer inte. Fråga din doktor då. Han kan säkert berätta sanningen. Minns du ens vad han heter? John, vad gör du? Du ska svara på alla mina frågor nu. Vem är jag för dig? Vad pratar du om? Vem är du, jag? Du är en av mina patienter. Och hur länge har jag kommit hit? Ett år. Det är skitsnack! Jag ger dig bara sanningen. Vi träffades för ett
år sedan. Det var efter olyckan. Jag skulle hjälpa dig att återställa ditt minne. Hej John. Det är jag som är din doktor. Minns du hur du hamnade här? Varför minns jag inte det? Bilolyckan. Du slog i ditt huvud så hårt så att du fick total minnesförlust. Jag har hjälpt dig bygga upp ditt minne sedan dess. Men du glömmer fortfarande stora, viktiga delar. Det är inte första gången jag berättar detta för dig. Du har samma reaktion varje gång. Varför känns det som dagarna var uppe på sig själva? Varför känner jag mig så ensam? Varför känns det som att någonting saknas? Det blir för en vis. Och någon kommer i bil och lycka. Kommer du ihåg det? Jag är så ledsen, men du behöver hjälp. Ge fan att komma nära! Vem lärde dig att kladdrömma? Säg då! Det var du, John. Hur då? Du och din flickvän kom hit för rådgivning. Du vet, hon ville gifta sig med dig. Men det enda du var intresserad av var att kunna styra dina drömmar. John, hur känner du? Har du hört talas om klardrömmande? Nej, vi var förlovade. Vi skulle gifta oss. Du friade aldrig, John. Det var bara det hon ville. Ja, det var jävligt dumt att komma hit i alla fall. Du kanske hade sluppit göra det här om du faktiskt pratade med mig och visade att du brydde dig. Jag pratar väl visst med dig. Jag pratar just nu. Det första du gör när du kommer innanför dörren är att lägga dig för att drömma. Nej, det är det inte. Vad klarar du med om nätterna? Du kommer ju hem vid natten. Du jobbar, du sover, sen skiter du mig och det riktiga livet. Jävligt glad att jag inte lämnat dig för länge sedan. Men varför gör du inte det om du är så jävla olycklig? För... Va? För vad? Ja, men säg då. För jag är med barn. Va? John. Akta bilen! John. John. Om du gör så där så kommer du aldrig vakna mer. Det kanske är lika bra. Så att den här mardrömmen tar slut. Men det är ingen mardröm. Snälla, du måste minnas. Minns du ens vad heter? Vad heter du? Du gav mig aldrig något namn.
Du är vaken. Klarvaken. Vad vill du göra med ditt liv? Jag vet inte. Bara drömma, tror jag. Men då kommer du ju slösa bort ditt liv. Nej, inte nog mer med dig.